Jag kommer med en glad nyhet för alla er som undrar vad ni själva kan göra för att lindra klimatkrisen. Vår forskning visar nämligen genom att ändra inköpen inom mat, inredning och semester kan ni minska utsläppen med nästan 40%. Frågan vi ville forska om, det var hur hushållen här och nu kan minska sina växthusgasutsläpp med samma budget som man har idag. Vi kom fram till att om man ändrar inköpen inom mat, semester och inredning på olika sätt som vi föreslog så kunde de totala växthusgasutsläppen minska med nästan 40%. Och det är faktiskt väldigt mycket. Och det kostar inget mer för hushållen heller. Men de måste ju liksom handla annorlunda. De måste skippa kött- och mejeriprodukter och köpa växtbaserade alternativ. De måste sluta handla så mycket nya inredningsgrejer och möbler och köpa mer begagnat och reparera. Och de måste sluta flyga och istället åka långresor med tåg och mindre bil också. Men det kommer inte att kosta dem mer och utsläppen kommer att minska drastiskt. Att utföra den här forskningen och komma fram till de här resultaten är väldigt viktigt eftersom vi snabbt måste minska våra växthusgasutsläpp och då måste alla hjälpa till, även konsumenterna. De här förändringarna, de kan man genomföra här och nu. Det krävs inte att man väntar på en teknisk utveckling, man behöver inte låna pengar för att köpa solceller och elbilar. Utan man kan göra det här och nu och det innebär heller inte att man ändrar livsstilen allt för mycket. Man har fortfarande ett gott liv. Det som är unikt med den här forskningen det är att vi har tagit hänsyn till hur mycket pengar hushållen har att spendera. Så att de förändringar som vi föreslår ligger inom ramen för nuvarande budget. Och det innebär att det här är någonting som var och en kan göra utan att låna pengar för att köpa dyra elbilar. Det som överraskade mig det var att det var faktiskt så pass stor skillnad mellan till exempel växtbaserade livsmedel och animaliebaserade trots att vi tog med förädling då som sker i flera steg för de här växtbaserade alternativen. Det som stack ut mest i den här forskningen tycker jag det var att vi tittar på vardagliga val så att säga. Vi tittar väldigt noga på de produkter som säljs som alternativ och räknade hur mycket de släpper ut. Och det har jag inte sett att man har gjort förut.